Sampoja, som ni nu såg så har jag varit och handlat idag. Så ja, jag tänkte i alla fall göra en haul på det. Det var en poem. Första saken, det är nudes. Eyeshadow palette. Detta är pink nudes. Mörk. Alltså, en typ champagnefärg. Sen har vi typ en så här riktig korallfärg. En liten himmelsblå. Så har vi grå. Denna kostade 49,50. Jag köpte en sån här Real Technique svamp. Och den kostade 89,50. Och jag har hört jättebra rekommendationer om denna. Okej, spetsig och här. Jag har ju lite vatten här. Alltså det känns jättebra. Så denna kommer jag verkligen typ testa. Allt jag köpte på H&M. Siva. Och nu vet jag att jag har en här kamera. Men det finns ju Gigabyte och sånt. Men jag har bara 4 i 32. Så ja, nu öppnar vi mig helt enkelt här. Så det kostade 229. Men detta kostade 329. Det var en hundring. Skille. Så ja. Typ. Den har varit på så jag måste ladda den. Jag ska testa de här. Så det är bara att skriva i kommentarerna om ni vill se det här. Hoppas ni tyckte om denna videon så hörs vi nästa. Hej då!